ingen Bugatti. Jag tror ändå jag ska kunna ge dig en uppfattning om bilkörandets poesi. Men det är bara 100 meter till apoteket. Vi tar en liten omväg, hoppa in. Det kallar jag bilkörning. Ja. Jag har onekligen en viss begåvning för det här. Hur bär det åt egentligen? Det vet jag inte riktigt. Jag tror att den viktigaste faktorn är att jag inte är rädd för det. Det tar bort en spärr, så att säga. Menar du det? Ja. Eftersom jag blev en bra bilförare först sedan jag slutade frukta det. I så fall kommer jag aldrig bli någon bra bilförare. Så, skynda in och hämta medicinen nu.